Kallare väder och stigande elpriser. Dagens råvarutema är energi, vart elpriserna är på väg, vad behövs för att säkra energiförsörjningen och vägen dit. I studion sitter jag, Anna Stjernqvist, Gabriel Mellqvist och dagens gäst, Claes Hemberg, energiekonom på Nibe. God middag. Välkommen. Energi är det stora temat idag. El, närmare bestämt, har varit lite volatilt, eller? Senaste tiden. Ja, men det har varit volatilt de senaste åren. Folk är vana vid att el ska vara någonting förutsägbart och tryggt, men nu varierar priserna. Så jag tror inte folk vet hur dyrt el egentligen är, utan bara att det rör på sig skrämmer slag på folk och även företag. Det är svårt att planera, så att, där behöver man nog hjälpas åt för att förstå hur det ser ut framöver. Och du har skickat med en graf som visar på hur det har rört sig i år. Det är inte energipriserna bara, men det är hur det spelar in i inflationen. Inte Just sant? det, det här är en bild över hur stor andel elprisen har i inflationen. Och var i förra året och förra året, alltså 23-24, då var det en negativ inverkan på inflationen. Så då bidrog elpriset till att sänka inflationen. Men i år har det blivit tvärtom. Och de sista 3 månaderna så står elpriserna för en fjärdedel av den inflationen som alltså KPIF som svenska folket upplever. Så att el har blivit en bekymmersam fråga. Hur drabbas industrin och företag av det här då? Ja, men de påverkas också. De har inte lika hög elskatt som hushållen, så de påverkas inte lika mycket. Men visst, elpriset är det på börsen, alltså elbörsen vi talar om, så det påverkar även dem. Och när det är volatilt som det är så blir det svårare att förutse. Det är ungefär som att tänka sig ha en valuta som är lika svårförutsägbar. Det hade varit jobbigt för industrin. Mm. Men någonting som påverkar oss alla helt klart. Har du någon annan råvaruspaning idag? Jag har flera. En är ju att vi pratar ofta om oljepriser därför att dieselpriser påverkar matpriser som påverkar inflationen. Så att de hänger ihop på ungefär samma sak som elpriset. Men i den här dystra dyrprisstudiomiljön vi befinner oss kan jag trösta er med att julbaket i alla fall verkar bli lite billigare. Vetet är på 2 veckors lägsta. Kakaopriset fortsätter också att falla som det gjort nu i 21 månader på grund av robust utbud ifrån storproducenten Elfenbenskusten. Vi hade en bild på guldpriset som jag förberett till börslunch tidigare. Det är intressant att den råvaran har stannat av, tappat sin topp i slutet på oktober och har sedan handlats väldigt nervöst. I tandem med den nervösa börsen, i tandem med kopparpriset som just nu handlas lite i sidled som vi ska prata om senare. Allting verkar avvakta amerikansk data och Federal Reserve. Och elpriset ska också ner, det glömde jag ju säga. Elpriset ska ner här i vinter tack vare att kärnkraften nu kommer tillbaka. Under 4 månader har haft mindre kärnkraft i våra eljack jämfört med förra året. Men nu kommer kärnkraften igång igen lagom till vintern. Så det kommer pressa ner elpriserna. Så vi kommer inte ha 22% elprishöjning utan runt 10 förväntar vi oss i vinter. Lite av julklappen då. Jag tänkte att kakaopriserna är ner inför Thanksgiving-helgen och firandet i USA också. Men det här med elpriserna är nog viktigare för många plånböcker. Ja, sen har inte folk i Sverige vant sig vid minuspriser på el på nätterna. Så bakar man pepparkakor på nätterna så blir det ju kanske till och med nästan gratis pepparkakor. Så att om man kör igång då kanske man kan spara en peng. Ja. Spartips. Ja, men då kan vi räkna med lägre priser till i jul i alla fall. Men fortfarande 10% dyrare än förra julen. Ja, och vart bär det av efter det? Jo, sen så kommer den här mer vindkraft, mer solkraft in i systemet, alltså i Sverige. Och bättre också effekt av finsk el. Vi har nya kablar mellan Sverige och Finland som gör att vi får ner elpriserna i Sverige. Så att på sikt kanske vi någonstans om 5 år är ner på kanske 45 öre per kilowatt istället för 52-53 som vi har idag som snitt i södra Sverige. Hur tillförlitliga är sådana prognoser när vi pratar om valuta? Vet vi att vi inte kan veta någonting om framtiden. Oljepris och andra energipriser varierar ju på grund av väldigt många olika faktorer. Men Sverige är ganska självständiga eller stående på egna ben när det gäller elen så att vi påverkas inte så mycket av oljepriset. Men visst, om det är dyr gas till Tyskland då kommer vi se dyrare priser även i södra Sverige. Men nu bygger man upp gasturbiner i Tyskland, man utvecklar solpaneler och annat så att det kommer nog fixa sig. Hur ser det ut globalt då i olika typer av energislag och vad kommer man behöva framöver? Den stora förändringen i år, om vi ska fira någonting, det är att solpanelerna går förbi kärnkraften. Det kanske man inte trodde för några år sedan, men det växer och knakar. Och redan 2033, alltså 8-9 år bort, så växer solpanelerna även förbi kolkraften och är då för länge sedan förbi vatten och gasturbinkraften. Så att solpaneler verkar vara det som verkligen kommer växa närmaste åren. Lite lustigt. Jag tycker vi pratar mycket om kärnkraft som framtidens energi. I Sverige? Kanske i Sverige förstås. Vad beror det på att solpanelerna vinner så mycket mark? Är det för att de har blivit billigare att tillverka? Ja, industrialiseringen började någonstans 2004, alltså för 20 år sedan. Det var kinesiska bolag som tog tyska uppfinningar
till Kina och stoppa in i fabriker och börja tillverka på ett mer modernt sätt. Och priserna har sedan dess rasat någonstans 95-96% sista 15 åren. Och kan fortsätta så, för det är så pass ny teknologi så att man räknar med att med nya teknik och ny produktion så får vi ner priserna. Vi kan väl gå vidare till koppar, en annan stor ledare av energi, och det råder ju brist då på koppar i Europa. Jag har pratat med Jörgen Olsson, vd på gruvbolaget Viscaria, som planerar att börja bryta kopparmalm i Kiruna-gruvan så snart som på slutet av nästa år. Så här svarade han på frågan om när kopparprisrallyt kommer. Egentligen så är vi mitt inne i ett kopparprisrally faktiskt. För när vi startade detta projektet då hade vi kopparpris om $7 500 per ton som mål kopparpris. Och sakta men säkert så flyttade det upp sig till 8 000 och sen blev det 9 000 och sen så när vi släppte vår genomförbarhetsstudie och lönsamhetsstudie förra året hade vi $9 500 som mål kopparpris. Och idag så står kopparpriset i mellan 10 7 och 10 8, $10 800 per ton. Och vi ser ju inte någon tillbakagång faktiskt, utan tillgångssidan har ju faktiskt drastiskt minskat den sista 20-årsperioden. Alltså vi har haft en långgående minskad tillförsel av primary kopparproduktion från gruvbolag eller från gruvor i världen. Men de sista 20 åren har den här tillskottet i gruvproduktion drastiskt minskat. Vi driver då 707 gruvor i världen och vi har en stagnerande kopparproduktion. I det långa perspektivet är det ju lätt att tänka sig att kopparpriset ska upp mycket högre för att efterfrågan strukturellt växer. Elbilar, omställning. Och kopparn är långt ner i marken. Kopparn är långt ner i marken. Ja. I det korta perspektivet har ju kinesisk avkylning i ekonomin varit lite av en hämsko. Så att på den sista tiden har det inte varit ett dramatiskt kopparrally, även om det varit det på ett års sikt. Jag tror att nu när Kina producerar mer bilar och någonstans uppe i 6 miljoner bilar per år och vill exportera till Europa och gör mer hybridbilar till Europa, skickar hit, så kommer vi säkert se att elpriserna, precis som kopparpriserna, kommer att jobba mot varandra ibland med varandra. Men visst kan kopparpriserna stiga. Ja, jag tycker att det är intressant det här om att bygga upp egen produktion i och med att vi ser det på flera håll, tullar och också man öppnar för uranbrytning nu i Sverige. Hur viktigt är det, skulle ni säga? Kärnkraften, man räknar med att man behöver bygga 800 kärnkraftverk i världen närmaste 10 åren. Det är väldigt många kärnkraftverk mot de 400 vi har idag. Så att det kommer att behövas en del uran och det kanske blir konkurrens om urantillgångarna i världen. Så varför ska man ta en egen produktion? Det verkar logiskt om man nu kan det. Men jag tror att det kommer bara appliceras på fler och fler råvaror och mineraler. Och som började från Falun som en gång ståttade med Europas största koppargruva, så kan jag bara ge tummen upp. Ja, jag frågade också Jörgen Olsson om vikten av egen kopparproduktion. Det är väldigt viktigt. Vi importerar nästan 50% av all koppar vi konsumerar. Så vi är ju per definition en vrålimportör. USA, Europa och Kina är världens största importörer av koppar. Kina som by far den absolut största. Men vi behöver ju öka vår egen produktion för att säkerställa vårt eget oberoende. Det tråkiga med Europa är att trots att vi har skrivit på Critical Raw Materials Act så går vi åt fel håll. Så att öppnar vi inte fler kopparfyndigheter, som till exempel Viscaria, så förespår vi att inom en 10-årsperiod öka vår import ytterligare. Vi pratade ju också om exemplen Stegra och Northvolt apropå ett dämpat risksentiment i våras i alla fall. Och Cementa på Slite som inte fick sina pengar för att bygga ut vidare elektrifieringen. Ja. Men enligt Jörgen så har i alla fall riskaptiten nu kommit tillbaka. Han sa dock, och någonting som vi pratade mer om, det var ju att kritiken mot AP-fonderna inte låtit vänta på sig. Han tycker dock att det är en ensidig debatt. Jag tycker emellertid att riskaversionen som inträffades i våras, jag tycker den är lite olycklig och framförallt tycker jag är orättvis. Det riktades ju en enorm kritik mot första till fjärde AP-fonden och AMF för förlorade pengar i Northvolt. Men det är ju ingen som har pratat om
första till fjärde AP-fondens AMFs fantastiska förvaltningsresultat bara de sista 15 åren. Det är helt otroligt. Vi är så bortskämda i Sverige med att ha ett pensionsförvaltningssystem som är så befria från all form av korruption, befria från all form av överuttag av löner och bonusar. Absolut att vi förvaltar bra betalt och så vidare, men vi är så bortskämda. De fungerar så fantastiskt bra. Och så för en liten förlustfläck. Alltså 5,8 miljarder var det totala beloppet som första till fjärde plus AMF förlorade i förhållande till deras förvaltningsresultat. Det är både en skam och hyckleri att det blir sån kritik mot de förvaltarorganisationerna. Vi är fantastiskt duktiga, alla de 5. Jag tycker det är olyckligt. Ensidig debatt. Man måste förlora pengar för att tjäna pengar. Ja, ensidig debatt och är vi bortskämda? Jag tycker det är ett väldigt uppfriskande resonemang. Det stämmer ju att AP-fonderna har avkastat väldigt fint. Det stämmer att det här var en plump i protokollet. Men jag tycker det är Smulor i protokollet till och med. Smulor i protokollet. Ja. Nej, men tänk väl att man måste förlora pengar för att tjäna pengar. Jag är inne på tvärtom att säga att Sverige har investerat för lite i de här satsningarna. Att vi måste ta större satsningar i, om det nu är Cementa eller PTL i Tierp eller Stegra, vad det nu kan vara. Om det här är framtidens industri och industrin själva är försiktiga för att det är lite lägre sediment just nu, så kanske staten är den som ska vara långsiktig. För våra politiker är tydligen inte så långsiktiga. Fast det vore bra om det var investeringar i saker som tjänar pengar. Jo, men om i vissa fall inte vi ser att de pengarna finns där, så kanske staten ska vara den. Men energiministern är mer upptagen att driva sitt parti än att driva energifrågorna. Är det viktigt att det är svenska investerare? Ja, det kommer att vara viktigt att det är europeiska investeringar i sånt som anses vara säkerhetspolitiskt kopplat så småningom. Men risken att allting är säkerhetspolitiskt kopplat till slut berör rostarna också. Och jag tänkte att PTL i Tierp, som är ett kinesiskt bolag och bygga katoder till Northvolt, fick nej för att de var kineser. Men man kan ju ha människor i styrelsen som är svenskar eller amerikaner. Det måste kunna funka att jobba med kineser också. Det är inte deras mänskliga rättigheter vi tackar ja till, deras pengar och kompetens vi tackar ja till. Men att det finns väl en risk att man kanske har lättare att dra sig ur också och därför är villig att ta en större risk att man inte behöver ta smällen. Ja, men så kan det vara. Absolut. Så kan det vara. Jag tycker det vore olyckligt om de här 2 misslyckandena eller 3 misslyckandena liksom blir en permanent fästbroms i investeringsviljan. Och om det till slut bara finns kinesiska pengar kvar som är villiga att satsa på den här typen av innovation, då hamnar vi i en beklämmande situation. Men är vi så rädda efter misslyckanden, Stegra och Northvolt? Man glömmer snabbt. Ja, jag tror också det. Absolut, det hoppas vi. Ett krux tycker jag är att politikerna sitter där i 4 år, men vi behöver investera i 40, 50, 60 år. Ja. Och det glappet har vi inte riktigt fixat. Flytta ansvaret till Riksbanken. Ja, oberoende, långsiktig. Enligt Viscaria så är ju riskaptiten nu tillbaka. Vad tror ni? Jag tror lite för tidigt egentligen. Hushållen kom här i oktober upp på positiv nivå första gången på 44 månader. Ner i någon slags depressionens mörker. Det sa kanske ett halvår innan de är tillbaka och börjar konsumera igen. Så att, visst, jag tror den kommer tillbaka, men inte så fort som vi önskar. Det kan nog ta ett år till. För ett år sedan pratade du om att Northvolt dämpade möjligheten att sätta bolag på börsen. Att liksom till och med företagsaffärer bromsades av det här. Det ligger bakom oss och den riskaptiten är nog så försiktigt tillbaka. Även om det inte har blivit riktigt lika mycket börsnoteringar som man hade kunnat hoppats i år. Ja. En stor fråga och debatt som vi lär fortsätta följa helt klart. Stort tack för att ni var med och tack för att ni tittat. Vi ses igen nästa vecka.